Tjena allihopa, Sebastian Tarros heter jag. Jag ska tillsammans med Luca Crush intervjua alla idoldeltagare. Alltså det här kommer bli så kul, okej? Okay? Ni har ställt sjukt mycket frågor till min Instagram som jag ska ställa till idolerna. Och förresten, glöm inte att kolla på Idol ikväll, okej? Okay? Nu kör vi! Vem är din kändis-crush? Det var kul. Carrie Underwood, countrysångare. Megan Fox är ju jävligt het. Oj, ja, där la jag radarn högt. Han nu ska jag vara sådär basic och bara... Bianca. Inget efter någon. Du vet inte vilken Bianca jag menar. Nej, men hon från Game of Thrones är otroligt vacker. Vad heter hon? Emilia Clarke. Angelina Jolie, alltså. Om du skulle få göra en duett med någon i juryn, vem skulle det vara? Det skulle nog vara antingen Anders Bagge eller med Kirsti. Alexander. Han är bäst. Oj. Kanske Nicky. Vi verkar ha lite bra kemi, hon och jag. Alltså. Det skulle bli lätt liksom, att leva sig in. Alexander. Han verkar ha koll. Vad är ditt absolut bästa partytrick? Nej, driver du? Oh! Yeah! Är det konstigt att inte ha någon partytrick för att jag aldrig går på party? Oj, alltså, jag är så tråkig. Jag har typ ingen partytrick. Men alltså, om vill man bara liva upp stämningen så går man in i ett rum och så skriker man bara oh my god! Vilken låt gillar du allra mest i hela världen? Versace on the Floor, Bruno Mars. Uff. Har du hört den? Får man höra? Det ska bli jag, okej. There's no place I'd rather be. Nu är det din tur, din tur. Nej. In this world. Yeah. Yeah. Just nu så är det nog Min häst har blivit sjuk med Ola Magnell. Min häst har blivit sjuk, min mamma går på fenedril. Min pappa har låst in mig i sin slottemaskin. Just nu skulle jag säga In the Silence av J.P. Cooper. And though I've never said it with words, there was love in the silence. Woo! Typ. Den är så fin alltså. Vad var dina drömmar när du var ung? Nu är du en tuss. Jag vill bli president i Sverige. När jag bara var en liten tuss så ville jag väl bli advokat och då så här. Oh. Okej, gott det. Nu har jag fått en fråga från en av mina följare som är specifik till just dig. Yes. Och frågan lyder, kan du lära, alltså mig, en av dina danser du har gjort i Idol? Ja, det kan jag. Nu blir jag nervös jag plötsligt. Okay. Det blir jättelätt. Okej, man börjar så här. Tänk att du ska bromsa med skidorna. Du, jag åkte skidor en gång, det gick inte bra. Nej, men jag bromsar. Vi plogar så här. Ställ ihop fötterna så här. Och så vrider du så. Så att det blir ett V istället. Okej. Okay. Bra. Och sen tillbaks. Och så andra hållet. Ah! Då får du byta. Ah! Så. Woo! Ah! Snyggt! Yeah! Det är helt okej. Fan vad nice! Luca Crush har valt ut den bästa frågan som jag har fått på min Instagram. Och shoutout till dig Burrell, du har vunnit 2 biljetter till Idol-finalen. Och nu ska jag ställa din fråga till idolerna. Vad har du på din bucket list? På min bucket list där hade vi ju Carola, sjunga med Carola. Så den kan vi checka av. Men också så här, hitta en... Tänk dig en dörr mitt i skogen. Och så när du öppnar den så är det typ ett stort bergrum. Och bara utforska det. Fattar vad coolt. Min första tanke var att resa jorden runt, men det har jag ju redan gjort en gång. Så att jag får väl ta att släppa ett album. Det tror jag kommer gå hur bra som helst. Ja, det får vi hoppas. Verkligen. Simma med delfiner. Alla i min familj har simmat med delfiner. Delfiner, alltså delfin, är mitt favoritdjur. De har väldigt bra kontakt med människor som har gått igenom saker. Och är traumatiserade. Det är ett väldigt intressant udda djur. Att få gå på en Adele-konsert. Tack så mycket för att kolla på det här programmet. Glöm inte att kolla på Idol nu ikväll med det här gänget. Är ni taggade? Ja! Yes. Och nästa vecka så kommer Thomas Sekelius hosta det här. Så ni kan redan nu i helgen gå in på hans Instagram. Bomba frågor som Thomas ska ställa till de här, okej? Okay? Tack för att ni har kollat. Vi hörs. Peace!